Jag står här med gänget som vann hedersdiplom i årets ätupplevelse på Matverk 2015 igår. Och det var en Carl-Johan Brioch från Västmanland som tog hem den sägen. En hedervärd titel tycker jag. Vilka är ni? Jag heter Doris Näckdal. Jag har ett bageri, ett surdegsbageri i Västerås. Och Johan Erbert. Jag är grossist. Jag är råvaruproducent. Nu har jag plockat svampen. Erik Ribbentjärn, kock på Frank i Västerås. Och hur känns det så här dagen efter? Är ni nöjda? Ja, det får man väl vara. Det är jättefint pris. Ja. Du hade velat vinna. Ja, det var så är det. Här. Vad är det som gör den här? Jag har ju smakat den så jag vet hur god den är och jag vet att kockarna älskar den. Vad är det som gör det så speciellt och hur bär ni er åt? Ja, de här Carl-Johan svamparna är ju fantastiskt bra plockade så det måste ju vara det. Det är brödet såklart, bagan och kocken tillsammans gör en fantastisk smakupplevelse tillsammans. Vad gör du med svampen? När vi får den av Johan så bara hackar vi ner den, så sorterar vi med lite lök och bara gör det som liksom, du får koka ner den så den blir krämig. Sen skickar vi den till Doris och sen har hon det i den här brioche-smeten. Så det, liksom, det ska bli som en, ja, man ska få liksom brioche och Carl-Johan i en tugga liksom, var den äter den. Sen när du steker den då ska du liksom bara dofta hela köket. Så när du bjuder in dina kompisar eller familj eller vad det nu är, då liksom, när du väl börjar steka den så kommer det dofta hela huset eller lägenheten. Så det blir både gott för näsa och mun. Vad är en brioche egentligen? Brioche är ju ett franskt bakverk som man kanske egentligen inte kan kalla för bröd, utan det är någonstans på gränsen mellan bröd och kaka, tror jag. Men inte sött. Det kan vara sött, men oftast är det inte det. Det är ett bakverk som innehåller väldigt mycket smör och väldigt mycket ägg. Och jag tror att det är alltså där allt smöret som framhäver smaken på svampen så bra. Som gör att det är liksom kombinationen svamp och smör i bakverket som gör att det blir så fantastisk arom. Hur känner ni er redo att sälja den, eller finns den att köpa redan? Det kan finnas något ex kvar i Doris frys. Annars tänkte vi kanske nästa år. När säsongen är igång igen. Svampsäsongen. Ja, Carl-Johan-säsongen. Ja, men precis. Så det finns en gräns för hur många man kan baka under en säsong. Det hänger på hur många du plockar. Ja, precis. Får ligga i lite grann och försöka hitta. Men är det här till konsument eller restaurang eller Sverige eller världen? Det är väl för konsumenter. Det blir ganska småskaligt. Men det är, ja, restauranger också, men det är väl mer konsumenter. Så när du säger småskaligt så kommer den hålla sig i era hemtrakter? Ja, men precis. Vad tråkigt för oss som inte bor där. Du är välkommen. Vi säljer en turistbageri här. Precis, vi kanske får göra en hemsida där man kan prenumerera på dem eller något. Nej, ja. Det var ett skämt. Men, nej, men det är klart att det finns en gräns för hur mycket man kan göra. Och svampsäsongen är ju ganska kort också. Så vi vill gärna att det ska vara en säsongsprodukt också. Att det ska finnas då i den på hösten när det finns svamp. Precis som regional matkultur ska vara då, men då. Precis. Det önskar jag verkligen lycka till, och det vore ju roligt om det blev ett bra svampår då nästa år, eller detta år. Ja. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Tack.